شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመይ ጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ከምት ኩሉ ጊዜ ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ ንጎንጎ ዝበለጸ ቃል ዝበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ሒዝናልኩም ንመጽእ ሎም ድማ ከምኡ ምስሓውና ሴም ኣናኹም ሰላሐዲን ሒዝናልኩም መጽኢና ኣለና. Och det här är det dagliga programmet, det bästa ordet för den bästa dagen med er broder Saladin och er broder Sem. ሎም ንካፈሎ ቃል አጆኹም ዝብል እዩ. Och dagens ord är var frimodiga. አምንታይ ኩነታት ኣለኹም ብዘይገድስ ነገር ግን እዚ ናይ ሎም ቃል ኣብ መንፈስኩም ይቶ. Så och vilken en omständighet du befinner dig, låt det här ordet komma in i er ande. ኣብዛ መጽሓፍ ናይ መዓልቲ ቃል ንውፃእ ጥቕሲ ብጌጋ ተጻሒፋ ዘላ. I den här dagliga månadsvis boken som vi har så har blivit versen på fel. تا ትክክለኛ ጥቕሲ ዮሐንስ ምዕራፍ 16 ጥቕሲ 33 እዩ. ወንጌል ዮሐንስ Den riktiga versen är Johannes evangeliet kapitel 16 vers 33. كم زبل تقال أباي سلام أنت خطرخبو إزناجركم أب عالم تبى لكم جناخ أجوهم أنا عالم سعريائي إلو ملسلهم. Så i Johannes evangeliet kapitel 16:33 står det: Detta har jag sagt er för att ni ska ha frid i mig. I världen får ni lida, men var frimodiga. Jag har övervunnit världen. واو ريخم قويتانا يسوس كريستوس نقعزونا أجميرو خود أن زخل كبيتك علي جدي فلنا غيره. Här ser vi vår Herre Jesus Kristus för att vi ska fullborda den vägen han har förberett för oss. Han har lämnat en stort ord för oss. إذا قال زيات راح أوشت منفسنا تداعتها إذا قال زيات راح قبلبنا تداعت عقيرة أب زمن هيوتنا كله حيل برتعن كوينا كتساقرنا. Och om bara den här orden kommer in djupt i vår hjärta, i vår ande, så kommer det här ordet göra att vi segrar i våra liv och kommer långt. Jesus Kristus أجوهم يلو. Vår Herre Jesus har sagt, var frimodiga. نا يسوع كريستوس أجوهم كم تنحنا زلمدنا يو نايسب أجوهم أيقونا. Och det är för Jesus ord var frimodig är inte så som en människa säger till dig, var frimodig. نحنا زلمدنا يو نايسب أجوهم أبحمام تدا اللغة أجوها كأنزخا خالو إنا لبيدنا. Exempelvis det vi människor är vana när en person säger till dig, var frimodig, till exempel när du går igenom sjukdom, de säger till dig, var frimodig, lär dig att hantera din smärta. جنك أبحمام كديو تأجوهاي. Men det är ett var frimodig, ett som inte tar ut dig från din smärta. أب شجر نحر اللغة خونكا كألو نتشجر وريدك عندي أجوهان دابلنا إنا عمزينا. Exempelvis när du går igenom problem, vi har lärt oss av människor som säger, var frimodig, du kämpade igenom din problem. نايقويتا أجوها مالت جنزل كاشجر كألو يكونن. Men Herrens var frimodig, det är klara inte dig själv i din problem. نايقويتا أجوها نزل ككونتات زسعر أجوهاي. Herrens var frimodig är en frimodighet som gör att du segrar över allt. سلازي أب عالم تقبلكم جناخ أجوهم أنا عالم سعرية إلو. Det är därför han säger så här: det har jag sagt er för att ni ska ha frid i mig. I världen får ni lida, men var frimodiga. Jag har övervunnit världen. سلازي قويتا أجوهم زبل زلو أبزاءتهم ما عينت كونتات أتو نسخهم سعرتيهم ما أجوهم يزبل زلو. Så det han menar här, i vilken omständighet ni tar in er på, så var inte oroliga, var frimodiga, ni har övervunnit det. أب كبابيكم قدا يتسلمتكم من دحر الله خوينو بناي قويتا أجوهم نابرهان تساقرو. Så om det är mörkt runt omkring er, var inte oroliga. Ha er frimodighet i Herren. انت دا أنا يتعنا تساقم يقاتمكم الله خوينو أجوهم تعنا ناتكم. Så om ni har till exempel problem med hälsan, var inte oroliga, var frimodiga. Hälsa är ert. مخنياتو نخل عينت أبيوت دو كبلنان كترفنان زمت قداي قويتا سعرو لنا يوس لازم احنا دما أجونا أبزي سعر قويتا خوينا نخل نسعر. Allt som vill förstöra och knäcka oss så har redan Herren besegrat det. Så var frimodiga, ni är på en plats där ni redan har segrat. أبستفلا لي تسفى زقر زمسل كنتات آتيهم اللهم أجوهم تسفى اللكم. Om ni befinner er i platser där det känns som man behöver ge upp, var inte orolig, var frimodig, du är en segrare. مخنياتو كاب أملاخ سلستولدكم أكل زآتهم وقداي نسخهم سعرتيهم. Och det är för att eftersom ni är födda av Gud så är ni segrare i vart än ni tar in er på. سلازو قويتا أجوهم زبل زولو عوتناتكم يئيد بلدولو. Så när Herren säger var frimodiga, det han säger är segern är ert. نزتري وزلهم كنتا سعرتيهم يدبلنا زولو. Det han säger till oss är, det ni ser just runt omkring er, ni är segrare över det. مصحف قدوس قداما يوحنس 5:5 خمزبل. I första Johannesbrevet kapitel 5 vers 5 står det så här: نعلم زسعراخ اتن يسوس نسو ود أملاخ مخانو زأمن انت زي كوينوسي من يلو.
Det står, vem kan besegra världen utom den som tror att Jesus är Guds son? ريخم ود أملاخ مخانون يسوس زأمن زبله كله نعلم نخلو نايت المات أسرار حنز سعره وطلو. Så vem alla som tror att Jesus är Guds son, den har ett liv som besegrar allt som i världen. سلزا أجوهم بأمنة دوبلو تعوتناتكم. Så var trofasta i tron och stå fast, segern är ert. أجوهم دوبلو اتتريقوا زلهم قداي كحلفيو. Var frimodiga, det ni går igenom kommer gå över. أجوهم بكريستوس دوبلو اتعوتناتكم. Stå fast i Kristus, segern är ert. أجوهم دوبلو كتقتلوا تسفالكم. Var frimodiga, hoppet är ert att ni ska fortsätta framåt. أجوهم. Var frimodig, var frimodig, var frimodig. منم نجر ديك اتسلوكو أنت مسألة حجز اللهم وقداي قديو لكم من أجوهم كله نجر كأتسليو. Även om det känns som ingenting ska kunna gå framåt, var frimodig, det kommer gå framåt. ولا وين كتقبروا زي قبأكم جيجا سقوم توسيدكم تجاجيهم أبزيد اللي بوتان تدع اللهم أجوهم حجون كأبغض تسيهم. Även om ni har tagit fel beslut, fel steg och ni befinner er på fel plats, var frimodig, var inte orolig. Du kommer resa dig därifrån. لو من إذا أجوهم تبلك على قبلبهم عباروا. Ha det här ordet, var frimodig i er hjärta, bevara den där. ما نمسوا قونهم كوينو أجوهم تديبلوكم قويتا جنبعلو أجوهم يلوكم. Om ni inte har någon runt omkring er som säger till er, var frimodig, det är inget problem. Du har Gud som säger till er, var frimodig. كابنا يسوا أجوخانا قويتا أجوخا بلتس. Det är mycket bättre att höra från Herren, var frimodig, än vad när människor säger det till dig. سلزا أجوخا زبل دمت أبتدلي وجيزي إذا دمت أبلبهم تعاقيرو خاوشتهم انداوت أجوخا زبل دمت انداوت يساقركم. Så när ni behöver den rösten som säger var frimodig, låt det här mediteras i en inre, där ni får höra att Gud säger till er, var frimodig. نسخهم قويتا أجوهم إلو قعزو دجمركم دكتهيا وأملاخكم. Ni är barn till den helige Guden som har startat er väg genom att säga var frimodig. بفتم دواي تقولونيكم. Är det omöjligt att ni kommer stanna? ناتكم نجراي بالاشوني. Er sak kommer inte förstöras. ناتكم نجراي ودقنيو. Er sak kommer inte falla av. أجوهم عوت ناتكم. Var frimodiga, segern är ert. قدما يوحنس 4:4 خمزيلو. I första Johannesbrevet kapitel 4, vers 4 står det så här. أتم دقيه نسخاتكم كاب أملاخكم كابتي أب عالم زولوس أتأبخاتكم زولو زعبس لزخونة نسخاتكم سعركم ووم اللهم. Det står, ni kära barn är från Gud och har besegrat dem, för han som är i er är större än de som är i världen. أجوهم كابت زقات أمكم أباكم زولوس لزعبي أوريدي سعركم ووم اللهم. Var frimodig, eftersom han som är i er är större än den som är i världen, så har du redan segrat. أبتخدوا غلو طلوع المساخم يمو أجوهم. Vart än ni går, eftersom den allsmäktige är med er, var frimodig. بينكم ما يكونكم من أمو أجوهم. Ni är inte ensamma, så var frimodiga. سلام تسقنا كريستوس يبزح لكم. Må Guds frid och Guds nåd öka hos er. Shalom. Guds frid.